har inga specifika förväntningar på DigiDel-nätverket, men däremot så har jag förhoppningar om att det ska kunna vara en aktör som bidrar till att lära ut hur man kan jobba runt om i Sverige för att få fler människor som känner att de inte riktigt kan de här frågorna, att våga fråga, att presentera en mötesplats och en väg framåt så att man kan ta de här stegen in i den här nya tekniska världen.